Inflationen är ju prisökningarna i samhället och det betyder att när vi har hög inflation då räcker plånboken mindre varje månad, då kan du köpa mindre i butiken. I Sverige har vi haft en lång period av reallöneökningar, det vill säga löneökningarna var större än inflationen så att människor faktiskt har fått mer i plånboken år ut och år in. Nu har vi en situation där priserna håller på att öka och det påverkar väldigt många människor och då är det viktigt att se till att vi inte får en lönespiral och en prisspiral som gör att inflationen sticker iväg. Men det är också viktigt att vi nu stöttar grupper som har det svårt. Till exempel de fattigaste pensionärerna, där vi nu har gått fram med ett förslag som ger kraftiga tillskott till de pensionärer som har en svag ekonomi. Det är klart att ett krig i Europa påverkar oss i Sverige. Vi ser det på att priserna ökar generellt sett i samhället. Och när det gäller livsmedelspriser så ser vi att de kan riskera att öka på flera sätt. Ryssland och Ukraina tillverkar en fjärdedel av all vete i världen. Tillverkar också väldigt mycket av konstgödsel som behövs i jordbruket. Och där har Sverige redan gått in och lanserat ett miljardstöd till svenska lantbrukare för att hålla nere deras kostnader och se till att vi kan ha ett bra jordbruk i, i Sverige. Men jag tror att priserna riskerar att öka ytterligare och då är det viktigt, inte minst det vi har föreslagit, att förbättra för de grupper som har det absolut tuffast. De fattigaste pensionärerna. Nu ligger ett förslag i riksdagen om att förbättra för en, över en miljon pensionärer som kommer att få mer pengar i plånboken skattefritt varje månad. Det är en viktigare åtgärd nu än innan kriget i Ukraina startade. Redan i vintras såg vi att elpriset ökade och att många fick svårt att kunna betala elräkningen. Och då gick regeringen in med ett exceptionellt stöd, ett elprisstöd som nu börjar betalas ut till svenska hushåll. Nu ser vi igen, kriget leder till högre gaspriser i Europa, högre oljepriser i Europa och det pressar också upp energipriserna. Inte så mycket i Sverige därför att vi har en egen elproduktion som är ganska stark. Det vi har sett på senare tid att det drabbar södra Sverige kraftigt just nu. Så det tittar vi på, vad kan vi göra för att bygga ut elnäten, få mer produktion av el, men också om det skulle behövas gå in med nya stöd till hushåll som drabbas av detta. Vi ser väldigt höga bensin och dieselpriser i Sverige och runt om i Europa nu. Det är kriget som driver upp de globala oljepriserna och det påverkar också Sverige. Det visar ju, på lång sikt, att vi måste göra oss mer oberoende av rysk olja och gas så att vi inte får de här prisförändringarna. Producera mer biobränsle i Sverige, till exempel från svensk skog, så att vi både är självproducerande och kan hålla nere priserna över tid. Det andra är att vi tittar här och nu, vad ska vi göra då för att människor ska ha råd att åka till och från jobbet? Alla människor ska kunna göra det. Så vi tittar på att förbättra resavdraget så att det blir bättre än idag, det har inte förändrats sedan 2008-2009 och att det är möjligt också, inte minst på landsbygden där man har långa avstånd att kunna resa till och från jobbet och få ekonomin att gå ihop. Men vi tittar också om läget blir ännu värre om vi behöver särskilda stöd just nu till hushållen för en väldigt jobbig situation som kriget medför.